morgon. Det är tidigt fortfarande, som ni kanske såg. Ska jobba lite idag innan vi ska åka till Göteborg sen. Vi ska på avsked för familjen och så ska vi på någon Pridefest, men det är väl på lördag. Så nu ska vi jobba lite här, dricka lite kaffe och sen i eftermiddag så kör vi mot Göteborg. Så häng med då. Kanske är dags att göra någonting åt det här. Lite dusch kanske? Ja, vi spinner in i duschen och ut igen. Sådär, fan vad gött. Var man genast lite fräschare. Så nu är det bara lite frukost och så ska vi göra ett ärende. Sen så är det Göteborg om några timmar. Eftermiddag närmar sig, så nu måste vi fixa de sista grejerna. Jag ska skicka några grip till Lillehammer. Så de ska med. Och sen efter det så... Ja, då ska vi käka lite och så drar vi typ. Plocka undan lite här, käka lite och så jobba ett par timmar till och så åker vi. Ja, då har vi lämnat hemmet och ska mot Göteborg. Antar att Henke står här nere någonstans. Där står han. Jag är väl inte jättenöjd med att jag inte har kommit ut än, men så är det. Hallå du! Den här ska jag fram. Den? Ja. Måste kanske jobba lite. När vi så ligger klar till kö mot Köpenhamn. Göteborg! Nice. Ja. Varför är du så sen? Pass. Pass. Har du skitit? Framme nu eller? Ja. Ja, ljuger bort. Nu ska vi ta paus va? Ja. Circle K. Kaffe och bulle. Kaffe och bulle? Ja, vi får köra. Det är okej. Okay. 2 för 35. Är man i Sverige. Ska Elgato få komma ut också eller? Nej. Nej. Henke har ju med sig katten imorgon. Det är ganska sjukt om man ska säga. Där är katten. Hej. Oj jävlar. Extremt osugen på att vara kvar i den här byrån. Nej, Henke släpper inte ut den. Nej. Jag skulle ju torkat av här. Ja, just det. Det måste jag. Ja. Glömde du torka dig? Är det nonstop GBG nu då? Det är det. Fan vad gött. Om inte jag blir för hungrig för att jag bangar i kö. Men vad fan. Känner redan att jag är lite. Fan vad gött. Nej, vi ska ju. Nej, oj jävlar! Framme i Göteborg nu då. Regna, för ovanlighetens skull. Klubbhuset, sen familjen.
mycket sparar vi på den här genvägen? Timme typ, kanske mer. Nej, det här var riktigt sjukt. Vem tips var det? Vår nennes tips? Nej, det var jag som gjorde det, men Nina åkte med sist. Ja, okay. Ja, hon blev jätteimponerad. Så du vill imponera på mig med. Ja. Det funkar du. Framme vid klubbhuset. Känns som att man alltid är i klubbhuset när man är ute år. Men så är det väl. Tänker vi köra lite snabbare idag. Tack för skjutsen. Tack Simon. El gato. Tack Simon, ja. Hälsa på mormor och morfar här nu då. Oj. Hallå. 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 Hej Lasse, jag lagar middag. Vad blir det för något? Det är stekt kylling och så är det rotgrönsaker som är stekt i ugnen. Och morfar får vaska upp. Det är min jobb. Jag är diskmaskin. Ja, det blir gött med käk här nu då. Vi får se hur det smakar. Så där, det blir ju kanon. Det kan man bli då. Nu får du komma och testa. Nu är det, står det sprit på bordet. Så då kan vi inte vaska. Oj, hjälpes. Varför vill inte du bli med på kino? Nu pressar du mig upp i ett hjörne, Lasse. Ja. Jag är inte så sporty som dere. Sporty? Det är inte mycket sport att dra på kinos. Så då blir det biokväll. Jag och morfar ska på bio. Ja! Det blir göj. Och så ska det bli att gå med mig på kino idag. Kan jag få hålla dig i hånden? Ja. Det blir inte Annabelle 2 idag i alla fall. Är det tre eller? Ja, nej fy fan. Kolla på Borg. Är det Björn Borg? Ja, då blir det tennis. Ja, det blir det. Ser vi ändå fram emot, måste jag säga. Ner dit ska vi. Gick det bra på filmen? Du syns nog var bra? Ja, väldigt bra. Björn Borg, ett tips till alla. Den var väldigt det värsta är att jag hade glömt vem som vant. Eller att Björn Borg vant den vinnerbron för 50 gånger. Ja, men det hade jag också det hade jag glömt. Så det var egentligen ganska spännande. Eller så det var det lite mycket tennis. Sånn, for det var ikke så god tennis. Det var kanskje ikke så rart. Ja, men det var, sånn, det var ikke sånne skikkelig tennisscener. Det var mye bilder av dem. Og, ja da. Det kunne vært litt mer god tennis. Men ja. Litt sånn lommetennis. Ja. Tur med de små hundene. Og dem var veldig trege, for jeg tror de ventet på morfar. Åh. Ikke bortskjemmelig i alle fall. Rett opp i knæet så. Men jeg tenker at nå får det være nog. Så nå sier vi vel godnatt. I stugan. Ja, godnatt i stugan. Godnatt, Lasse.